är första gången någonsin som jag står i en video. Och nu ser ni också hur kort jag är. Stativet är inte ens högt upp. Vad är det här? Nej, men det får väl vara så. Jag ville egentligen bara att Jansson skulle synas. Där, kolla! Jasmin! Kolla på mig, ser ni? Ser ni? Ja, nu gick hon. Okej, men Bea, get to the point. No. Jag har information idag som jag tänkte berätta och jag tycker det är kul information, men vi får se vad ni tycker. Jo, jag sa ju faktiskt för några videos sen, kommer inte ihåg vilken det var. Bea som håller koll på sina videos. I den videon sa jag i alla fall så här. Den 2 augusti är det YouTube Gathering. Och den tycker jag inte missa, så då är jag i alla fall i Sverige. Och då var det några som frågade. Vad är YouTube Gathering? Bea, vad sa du? Kan du förklara för oss, Bea? Bea, förklara! Och i den här videon tänkte jag förklara allt för er. Jo, det kommer vara en YouTube Gathering. Eller en YouTube-träff. Dit är alla välkomna. Ni, YouTubers, plantan. Nej men gud, får jag komma? Alla. Och om ni jättegärna vill träffa en av era YouTubers. Nej, inte era YouTube-favorit. Och om ni jättegärna vill träffa en av era favorit-youtubers och de kanske kommer, då kan ni också komma och träffa dem. Som om det inte var ganska självklart. Det kommer äga rum den 2 augusti på Bio Rio i Stockholm. Vi alla kommer samlas i en biosalong. Det här är en biosalong. Och så kommer massa olika youtubers stå på scen och ha härliga diskussioner om allt och ingenting. Jag vet inte riktigt. Massa härliga saker, tror jag. Och så kommer publiken lyssna. Hoppas jag. Och de youtubers som står på scen, där är bland annat jag. Ja, det är rätt. Jag ska stå på scen och jag har ingen aning om vad jag kommer göra. Jag kanske är bäst, alltså helt otroligt grym, alltid perfekt med mig på scen. Eller så kommer jag skärma ut mig själv, vara lite stel och pinsam. Men det får ni ju se. Men då måste ni komma. Ha? Men Bea, jag har inte fattat allt. Jag vill ha lite mer info om vad du säger här. Jo, för mer info så går ni in på deras hemsida, fast det är en Facebook-sida. Thumbs up. Jag kommer länka den i beskrivningen så det är lättare att hitta dit. Och om ni inte har fått svar på frågor här, så får ni svar på dem där. Och om jag har sagt något fel där, så kan ni höra att det är fel och se det där. Och Bea, hur får man biljetter till det här? Jag vill verkligen ha biljetter. Och på den sidan, eller någonting, ni kommer hitta länken till hur man bokar biljetter. Så, thumbs up. Det var bra va? Okej, men jag tror jag har sagt allt nu. Jag hoppas det. Jag har säkert missat jätteviktiga saker. I så fall kommer en text nu. Oh, jag känner mig själv bra. Jag trodde jag skulle missa något. Och jag missade något. Det kanske inte är en så stor grej, men jag vill berätta i alla fall. Det är så att om det är bra väder efter, eller så ska vi dit i alla fall, jag vet inte 17. Men då ska vi i alla fall, efter att vi varit på Bio Rio, till en park i närheten. Har ingen aning om vilken. Och där kommer vi, jag vet faktiskt inte. Vi kommer förhoppningsvis göra massa roliga saker. Och så får jag, eller hoppas jag, att jag lär känna några av er. Skulle vara jättekul. Det var bara det jag skulle säga, men nu tillbaka till mig. Så alla som bor i Stockholm och är i Stockholm 2 augusti och inte har något att göra. Hehe. Hoppas vi ses där. Ja, gör vi det. Gör vi det. Svara i kommentarerna. Hejdå.